allihopa! Hej! Det var ett bra tag sedan nu som vi stod här framför kameran och tjötade, för vi har ju haft lite semester med lite förinspelade filmer, så jag tror att vi har vloggat på kanske 3 veckor eller något. Ja, något sånt. Och förra veckan så skulle ju vi lagt upp en video där vi reagerade på det stora hoppet 2, men antagligen så måste vi via Freer, va? Ja. Ändrat någonting, för vi kunde inte ladda upp videon, för det var bara upp så här felmeddelande. Mm. Så det är därför det blev videolöst förra veckan helt enkelt. Precis, men nu är vi tillbaka igen och planen är väl att vi ska börja uppdatera lite mer som vanligt nu med videos, även på onsdagar. Men vi har det lite, vad ska man säga, öppet så länge och kommer att lägga upp videos på onsdagar när vi känner att vi hinner och har ork för det. För ni som följer oss på Instagram och podden vet om att vi har fått ett tråkigt besked med boppen. Ja, alltså jag kan knappt prata om det för att jag blir bara ledsen, men... Fan alltså, ja, det är så känslosamt för oss och det vet vi redan. Mm. Men han kommer behöva somra in snart. Mm. Och det känns så jävla tufft. Ja, vi var inne med honom, eller jag var inne med honom hos veterinären för 3 veckor sedan, tror jag. Två veckor sedan. Och... av anledning till att han hade varit knackig och han kan ju vara alltid knackig till och från, för han har ju kraftig shivering i bakbenet, men nu var han riktigt halt. Och det visade sig när vi röntgade och ultraljudade att han har fått en så stor skada i sitt högra bakknä att det går liksom inte att göra någonting åt det. Nej, och alltså även om det hade varit operativt, eller om man ska säga att man kunde operera, så är han ju liksom 24 år gammal och vem lägger ens en 24-åring på operationsbordet? Det gör ju ingen liksom. Nej, det känns onödigt och det känns inte humant, eller man ska säga, heller på den delen. Sen har han ju andra problem med tänderna till exempel, och ifall han hade blivit dålig med dem med så hade vi fått ta det beslutet oavsett, för han, det går liksom inte att göra det på något positivt sätt för honom, och vi kan inte söva näst för att dra ut tänder liksom som är 24 år, utan det är många bäckar små, men det som gör att vi har varit tvungna att ta det beslutet är ju då den här skadan som han har i sitt knä. Och veterinärerna sa att vi hade inte ens opererat en 4-åring som har skadorna. Det är skadat som menisken för övrigt, en stor skada. Ja, så på något vis så känns det ändå skönt att det är en så pass allvarlig skada så att vi blir tvungna till att ta det här beslutet, för det är ingenting vi vill liksom. Nej, planen var ju att han skulle få vara pensionär här hos oss så länge som möjligt, men det blev inte så. Nej, alltså jag kan inte bli prata om det här. Nej, jag vet, det är jättejobbigt. Ja, det har liksom haft honom i 11 år. Mm. Men då vet ni som inte följer podden och oss på Instagram att boppen kommer få somna in snart. Vet inte exakt när än, men relativt snart, och vi kommer ju berätta mer när vi vet mer helt enkelt. Ja, och något som också är väldigt tråkigt är att Tage är halt nu också. Mm. Så hela den här videon kommer börja med att vi ska ta in de två och borsta och mysa lite. Och vi har bokat in en veterinärkoll till Tage, men tyvärr så har de så fullbokat så det blir inte förrän på måndag. Så det är 5, 6 dagar bort, vad blir det? Så det dröjer lite tyvärr, han var ganska rejält halt. Mm. Så det är jag lite orolig för också, så just nu är livet inte skitbra. Nej, men så är det ibland, och speciellt man har gamla hästar som vi har. Och se till att bolla dem hela deras liv, då kan det ju vara sånt här som händer. Ja, alltså jag har sagt det så många gånger, varför gör vi det här mot oss själva? Alltså man blir så jävla ledsen. Mm. Det är ju klart att det är en sorg att sälja en häst, men då är det åtminstone inte vårt problem längre. Nej, precis. Ska vi gå och hämta in de där gamlingarna? Ja, det gör vi. Nu har jag fått in vår älskling. Anna, hon är fortfarande ute och letar efter Tage, för han var inte i samma hage som de andra hästarna. Jag är rädd för det flög in en geting samtidigt, så egentligen borde jag nog inte ens hålla i kameran, för då finns ju risken att... nu tror jag att allting getingar. Att jag tappar den. De är så jobbiga nu, getingarna, på sensommaren, för de är så himla på en. Ja, men här är älsklingen i alla fall. Han går på Metacam nu. Tills vi ska åka in med honom för att få smärtlindrande till knät, så att han ändå kan gå i hagen och förhoppningsvis inte ha allt för ont. Jag tycker inte att det ser ut som att du har så himla ont i hagen. Men nu kommer nog Tage. Åh, Gud, han är så bekymrad på en stingfluga. Så, har du stingfluga på dig? Gud, han har aldrig gått så fort hela sitt liv. Boppen hade också stingfluga på sig. Och han har jättemycket flugägg på benen nu för övrigt.
Så det får vi ta tag i. Alltså jag kan säga att jag skrapade rent hans ben igår med vår stingflugäggskniv. Men han har jättemycket ägg. Alltså de är ju så störiga, de flyger liksom och rövar först här och ska lägga ägg. Ja, och du är lite irriterad, jag får nog ta och stänga dörren ifall det är någon dum insekt. Här ser ni hur mycket ägg han har och hunnit få på benen, trots att jag fixade det här seriöst igår kväll. Men oh my god. Jag vet. Inte roligt, älskling. Och om ni undrar vart det är som boppen skada sitter, så är ju här bakknät på hästar. Jag tror att många kan nog tro att det som sitter här, alltså på baksidan, att hasen är det som är hästarnas knä, men hästarnas bakknä sitter högre upp. Så här finns hans skada. Och det är ju hans problem, eller ben som han har haft problem med egentligen länge, att han har haft mycket shivering på det, men nu har han ju fått ytterligare skada som har skett genom något sorts trauma. Alltså att han kanske har, jag vet inte vad det kan ha gjort, ramlat i hagen, alltså det kan inte vara som helst. Inte vid ridning, men har du hittat getingen, Anna? Ja! Och vart, ursäkta mig, men vart är flugsmällan någonstans? Den ligger på toan. Men jag försökte hitta den, men det gjorde inte jag. Jag är i alla fall så tacksam för att vi har fått haft den här underbara killen i 11 år. Ja. Du är bäst. Alla borde ha en boppis någon gång i livet. Jo. Oj. Du vill bara ha mat. Ja, mat. Världens bästa kille. Matte kommer aldrig hitta den här snobboppen igen. Nej, vi kommer sakna dig så mycket. Ni betyder så mycket för oss alla. Jo. Ja. Och inte bara oss. Våra tittare också. Det är jättemånga som kommer sakna dig, älskling. Våra tittare och vår familj. Våra medryttare. Ja, våra medryttare kommer sakna dig jättemycket också. Du är världens bästa kille, det kommer du alltid att vara. Med världens största hjärta. Kommer alltid älska dig och aldrig glömma dig. Nej, det går inte. Alltså boppen har ju alltid hållit på så här. Men nu den senaste tiden så är det extremt, bara för att ja, men nu rids han ju inte och har ju inte gjort på... Ja, visst är det 3 veckor sedan idag Emma som hade det dåliga passet? Ja, jag tror det. Eller dåliga passet, men jag kände att något var vajsing liksom. Och så det enda han gör är ju liksom borsta, myser och äter mat. Så nu är han väldigt odräglig, men han har inga regler längre. Han får göra vad han vill. Du gör vad du vill, älskling. Ja. Och du ska snart få mat. Vi ska bara borsta färg. Ja, du ska få. Oh, give me some food, I'm hungry. Jag har friserat till taggens mat och nu, eller mat, man menar jag. Och de ska snart få mat, det var det jag skulle säga. När kommer maten? Det är tungt. Det är taget, det var lite väl mycket vatten i den. Ja, jag ser det. Vi får se vad herr Kräsen säger om detta. Vänta. Boppen är nöjd i alla fall. Det var lite mer lagom i. Vad tycker du? Ja, det är för mycket vatten. Dumma matte. Det går ganska bra. Ja. Alltså Tage, det är ingen slicksten det här, vet du. Du är ingen hund eller katt. Men Anna, den här vloggen ska inte bara bli en gråtvlogg. Vad ska vi göra mer? Jo, men vi ska hoppträna igen ju. Mm. Och sist du hopptränade var med boppen för väldigt länge sedan nu. Ja, det var nog ett par månader sedan. Ja, typ i juli. Ja, precis. I början av juli eller i slutet på juni. Mm. Men nu ska jag äntligen hoppträna Bella igen. Hon blev ju skadad i, antingen var det slutet av oktober eller början av november. Så jag har ju inte hopptränat henne sedan dess, så det ska bli svinkul. Ja, det är helt galet vad länge sedan det. Och jag och Fokus ska också vara med. Och vi har ju inte hopptränat sedan senaste hoppträningsloggen som vi var med i, och det är också jättelänge sedan. Ja. Och då är det inte hur bra som helst, men alltså jag har hoppat så oerhört lite i år. Ja, ni har ju fokuserat mer på dressyren eftersom du har tävlat mer dressyr. Ja, eftersom jag har varit skadad så har jag inte haft något val liksom. Nej. Så att det har blivit extremt lite hoppning, så att jag är lite
nervös, inte så att åh jag tror att jag ska ramla av, men jag blir lite pirrig när jag hoppar så himla regelbundet. Ja, men det blir jag också. Mm. Men det ska bli väldigt väldigt kul i alla fall. Sen ska vi ut och mocka i lösdrifterna. Vi ska rensa i höbingen för det har kommit massiva regnoväder här, precis som jag antar att det har gjort i där ni också bor kanske. Ja, helt så sjukt. Ja, vi har lite grann att städa bort kan man ju säga. Alltså det här är verkligen helt sjukt. Vi har aldrig haft så här mycket vatten. Och där ser jag en spindel också. Men den måste ju vara död. Mm. För myrorna verkar ju typ klara sig på vattenytan. Ja. Det är, alltså det är helt sjukt. Någon alltså, som vill bada? Ja, alltså hur djupt är det? Ja, vad kan det vara? 30 kanske? Ja, men typ. Oj. Så ni förstår hur mycket vatten har kommit de två senaste dagarna? Ja, men det har varit helt sjukt. Och jag sa det till dem också att när vi åkte till ridhuset igår, för det regnade så mycket så vi bara, vi har inget val. Då så stod ju vår paddock i vatten och det var vatten på hela gårdsplanen. Jag bara, vi måste ta kort när vi kommer tillbaka, men när vi hade kommit tillbaka så var det borta. Vår paddock är grym, det kan man säga. Nu är det dags att rensa ut all skit här. Det vill säga blött hö som ni inte äter upp ändå. Nu när det faktiskt har kommit regn så att gräset börjar växa lite. Men det här är så typiskt dig. Mm. Så fort man grejer här så ska du komma och äta fall. Ja, jag vill kika och se vad som händer. Och lösdriften har vi halmat upp igen också. Vi? Ja, pappa har gjort det. Till vårt förtret. Vi tyckte att det var lite väl tidigt kanske. Och hästarna står här och njuter. I våra fina hagar som nu äntligen har blivit lite gröna istället för att vara typ gula. Oh, vad gör Matte för någonting va? Jag blev väldigt lång nu. Titta fokus vad stor jag är. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Och nu börjar det såklart regna också, så nu får lilla kameran lägga sig i lösdriften. Så den inte förstörs inför kvällens träning. Då var vi klara. Så här fint är det här nu. Nu ska det torka och vi har mockat lösdriften också, så det är så himla fint nu. Och hästarna står där och nu är vi klara i stallet. Och ska ut igen senare ikväll när det vankas hoppträning. Okej, då är vi ute i stallet igen efter att ha käkat lite, jobbat lite, chillat lite, ni vet, det som vi brukar göra inför hopptävlingen. Ja, exakt. Och vi ska snart ta in Bella och Fokus. Men först så tänkte vi säga att den här videon är i samarbete med Janja, vilket vi är så glada över, för det är ett hållbart svenskt ridsportmärke som har sjukt bra ridkläder. Ja, alltså vi är ju helt uppstansade i Janja nu, som ni kanske ser. Vi har ett matchande set på oss. Mm. Och vi kan börja med att snacka lite om ridbyxorna. Och alltså de här ridbyxorna, ja. De är så otroligt sköna. Det är riktigt slitstarkt material som även stuntmän använder. Ja. Vilket känns coolt och helt sjukt om man tänker på vilka ridbyxor som fanns när vi började rida. Ja. Det var liksom sladdriga tygbrallor med resår liksom. Ja, de här är sydda i Portugal i ett italienskt sporttyg. Och de är dessutom 100% squatproof. Jag vet att Anna har på sig svarta trosor. Ja, syns inte. Nej, det gör det inte. Och ni ser hur höga de är i midjan också. De är extra höga i midjan med ett brett midjeband så att de verkligen ska sitta på plats. Och vi har ju ridit i de här och de sitter på plats. Jag hatar att rida med byxor som måste dra upp, som glider ner. Men de här, de liksom, vad ska man säga, de kramar åt kroppen på ett skönt sätt utan att det blir så här för tight. Så man bara får panik på det istället. Man känner sig inte instängd utan man känner sig bara omfamnad. Exakt. Och dessutom så har de en jättebra mobilficka. Mm. Som har som ett lock som man kan omsluta mobilen med så att den ligger på plats. Det stör ingenting när man rider och den riskerar inte att trilla ut. Nej, så det är hur bra som helst. Och den här kavajjacktröjan, vad man nu ska kalla den som jag har på mig, är också hur snygg som helst. Alltså den kan man ju använda som en tävlingskavaj ifall man vill. Ja. För den är riktigt snygg, men det är också snyggt som ett matchande sätt så här. Och lite Jaggas brand eller vad man ska säga, det är man ska kunna gå från stallet direkt ut på stan, på möten och sånt där. Och alltså, ärligt talat, om jag hade kommit i den här stassen och ett par kanske, jag vet inte, snyggare skor till, då har jag bara vanliga gjort push. Man hade ju inte sett att jag hade ridkläder på mig en gång. Nej, det som är kul med de här byxorna också, det är att de är liksom lite bredare ner till. De kramar inte åt, vad ska man säga, ankel så mycket, så de ser lite mer ut som vanliga byxor. Och de är dessutom helskodda byxorna, går hela vägen upp dit, men grippet, det är liksom inte för klistrigt utan det är lagom. Ja, för vi gillar ju inte när man bara så här blir satt i salen, så kommer man inte därifrån man har satt sig lite fel. Nej. Utan helt lagom, jag vet inte vad jag ska säga, det är små eller få summor så att det inte ska ge så mycket skav, vilket också är toppen.
Vi har så mycket att säga, för de här är så himla bra. De är verkligen optimala, och det är det som är grejen med Jaggi också, att de tillverkar ju bara grejer som de tycker är bättre än det som redan finns på marknaden, och det märks, kan man säga. Så vi älskar ju både byxorna, det är ju leggings egentligen, ska jag säga, för de har ingen, gylf. Exakt. Och den här in-between mid-layer, jag kan säga att jag kommer nog garanterat ha den här som tävlingskavaj någon gång i framtiden. Ja, men det är kul, då har vi ju ännu en färg på våra kavajer, vi har ingen beige liksom. Det är sant. Och sen har vi också på den här fräcka och skicka väskan. Mm, jag kan komma lite närmare så ser ni lite bättre. Och den här kan man ju sätta på olika vis. Mm. Jag har satt den som en axelremsväska, kan man nästan säga. Och den sitter fast i midjan med hjälp av ett band så här. Mm. Och även över axeln. Och det är ju skitbra både när man sportar eller när man rider. När man ska ut och handla. Mm. Och det finns lite olika fack så här. Mm. Och den är väldigt bekväm också, för jag känner lite att ofta så en magväska enbart kan ju bli lite otympligt ibland vissa tillfällen. Precis, och jag har ju den som magväska. Mm. Det föredrar jag framför att ha den så som Anna har den, för jag gillar magväskor. Men alltså, jag behöver, brukar inte ha den så mycket i stallet, för att de här kläderna har ju redan alltså tillräckligt bra fickor. Men till exempel om jag har varit och tränat och har på mig vanliga träningslegging som inte har några fickor, så brukar jag ha med mig den här till exempel när jag ska gå och handla, så jag kan ha mobil och plånbok i den. Eller om jag är ute och går och har på mig träningskläder, har jag den här, så jag har med mig mobil och nycklar i den. Ja, men alltså den är superbra, och den sitter verkligen fast utan att man känner sig att den sitter och, ni vet, nyper lite i halsen eller någonting, utan den sitter på plats. Så den är superbra också att ha på hästryggen, för rider du lätt så, alltså, it stays in place. Exakt. Och Jaggi, det är ju ett väldigt hållbart märke, både när det kommer till liksom, vad ska man säga, miljömedvetenhet, och att kläderna faktiskt håller, eftersom de är sydda i så bra material. Och ja, alltså, jag vet att många blir ju mer och mer medvetna om det här med hållbarhet nu för tiden, vilket är superbra. Och därför är vi så glada att just Jaggi vill samarbeta med oss. Ja, vi är superglada, och vi har dessutom en rabattkod till er, Älvstrand 20, som ni kan använda, och den gäller i 2 veckor. Mm. Så är ni sugna på att prova något grymt ifrån Jaggi, så kan ni göra det nu. Jajamän, och vi har såklart länkat till Jaggi i beskrivningen. Mm. Tack så mycket Jaggi, vi är så glada för det här. Nu är djuren inne. Där de. Och Bellis och Bella brunstar nu för övrigt. Jag hoppas att hon kommer vara på bra humör idag ändå, men killarna är väldigt intressanta i hagen. Alltså, så mycket kan man ju sammanfatta det hela som. Ja, alltså de var så söta häromdagen, för då stod Tage och Bella och kliade varandra. Mm. Jag bara, är det här för att hon brunstar, eller för hon brukar ju typ inte, eller han brukar vara rädd för henne. Ja. Så jag vet inte om hon accepterar dem lite bättre nu. Ja, jag tror det. Hon var lite gnällig igår när jag red. Alltså väldigt fin, men med lite egna åsikter. Så jag får se hur det går idag. Hoppas att det ska gå bra. Och du tränar på att bita på den där precis som vanligt. Ja, min plan är att när jag gnagt tillräckligt länge så kan jag springa iväg. Och bara från dumma matte. Ja, och Bella, det är roligt att hon också börjat med det nu. Så vi kallar henne för Bellus. Nu gör du inte just nu, men hon har börjat göra det i alla fall. Så jag tror att du, Hern, du har inte så bra inflytande på Bella. Kan hända. Hej! Ni minns väl lilla överraskningsfölet. Här är han! Hej! Alltså ni två... Ni två är sötaste. Han bara, du är konstig. Ja, jag är inte den sötaste. Men du är det. Men gubbe, kan du inte vrida dig så vi får se ditt fina skägg? Kan du titta på Emma? Titta! Alltså det är helt otroligt, han har så mycket man och svans och hår och, eller ja, än så länge är den inte så lång, men det kommer nog bli. Pappa trodde att han var 1,10 hög, jag är nog beredd att stämma in på det faktiskt. Jag tror det, du är stor, och akta så du inte får en stöt nu gubben. För Betty, du är väl typ C-pony något sånt va? Jag kan tänka mig att hon är maxad C-pony. Ja, och du börjar ju komma ikapp henne. Frågan är vart vi landar på i höjdmässigt sen. Och vi började träningen lite innan det här med bommar, men sen så la vi upp det ett hinder, och som ni såg så tyckte Bella att det var väldigt kul. Ja, och Fokus gjorde det jättefint tycker jag. Han kan ju backa av lite när det är bommar, men i början så flöt det på väldigt fint i alla fall tycker jag. Mm, tycker det ser bra ut, och det kändes bra med Bella också. Kanske att hon blev lite liksom dundrig, eller man ska säga, så att jag kanske hade behövt hålla ihop henne lite mer. Mm, och sen så la Sten upp det till ett räcke även där ni såg nu. Mm. Även det kändes bra för båda va? Ja, det gjorde det verkligen. Mm. Och nu tror jag att det har kommit upp till en oxer. Och här var Fokus lite så här klumpig, för han bara, oj, det var visst en bom till där. Ja, och Bella hon, alltså ja, hon kändes jättefin här hela tiden, gjorde hon. Så jag har ingenting att klaga på. Och nu hoppar vi fram på lite, ja men vad ska man säga, fristående hinder. Och jag minns att Sten sa här att jag, ja men jag blir lite back
gig där av någon konstig anledning som jag inte vet. Men det var typ enda gången som jag backade av så mycket på träningen. Så man får vara nöjd ändå. Eller hur? Och jag fokus kom på också när jag tyckte han hoppade väldigt fint och luftigt. Och sen så skulle vi komma på hindret här. Och det är ju vattenmatta och så är det som en Sverigeflagga under. Och jag var lite så här, ja, vet inte riktigt hur jag reagerar. Men han brydde sig inte någonting om det. Och det känns så skönt för att han är ju inte en tittig häst. Nej, exakt. Man kan ju tro det med tanke på hans bakgrund, men det, han hoppar oftast de tittiga hindren väldigt bra. Mm. Och Bella, hon är inte heller någon tittig häst, så det är inga problem med henne. Och nu har jag fått upp en bättre galopp, för Sten sa det att jag behöver vrida igång volymen, tror jag han sa. Och nu lägger vi även till den här långsidan som det är 6 språng emellan. Tycker att jag kommer in väldigt fint där på oxen och flyter på 6 språng. För att det var ju, det är ganska lågt och då blir det lite längre på de 6 sprången. Precis. Och nu kommer jag att fokus på samma sväng här. Och jag tycker faktiskt att vi får bra känsla där på den rosa oxen. Och nu så försöker jag bara hålla igång galoppen. Han var väldigt, väldigt seg innan jag fick honom att bli kanske lite för pigg i slutet av träningen. Men jag tycker ändå att, alltså trots att han är lite bakom skänket så hoppar han ju väldigt fint. Men jag får inte riktigt det här goa suget i handen som jag känner att jag behöver egentligen. Så här fick jag rida på lite grann framåt och då kan vi bara flytta på. Men alltså han är så rolig för han byter ju galopp i varje i fram på den där. Ja, det är så väldigt roligt ut. Ja. Och nu hoppar vi ytterligare några hinder. Där hoppar hon väldigt fint. Och hon kan vara lite sån att hon reagerar, för nu ser ni att det kommer lite ljus på det hindret. Hon kan snarare reagera på sånt än att hon tycker att något hinder är läskigt. Men det gick bra. Och nu lägger vi till de här, vad ska man säga, böjda linjerna med 5 språng emellan. Och det kändes väldigt bra. Hon var ändå med mig fint i svängarna tycker jag. Och vi kunde flytta på bra på linjerna. Och där såg jag att hon landade i höger galopp där hon egentligen skulle ha haft vänster. Men jag tycker att när det är såna här enkla linjer så är det nästan lättare att bara flyta på i förvänd galopp. Ja, man hinner inte hålla på och krångla vilken galopp man har. Utan är hästen stadig förvänd så spelar inte det någon större roll egentligen. Och nu kommer jag ha fokus på samma sak här. Kommer fint med den här rosa oxen. Och ska bara flyta på här. Och då bara tvärnitar han. Jag blev så förvånad för han brukar sällan stanna. Så då tog vi bara om den oxen en gång så. Och då ingen dramatik överhuvudtaget utan han bara kom fint på det igen. Och sen så kommer vi på räckena här och han kommer fint på det här räcket. Och ja, alltså vi kunde flytta på bra här. Och då sa Sten till mig att ta oxrarna igen. Så då kommer vi och ja, gör om och gör rätt kan man säga. Och här är jag väldigt nöjd för jag tycker att vi får precis lagom galopp emellan och kan flytta på himla fint. Mm, det var superfint verkligen. Och nu tror jag att det kommer till en liten bana här va? Med mycket krångel ska tilläggas. Här rider jag på mycket framåt för att när vi värmde upp, jag tog inte med det klippet, så hoppade han så extremt stort på den också. Så jag kände att jag kommer typ flyga av. Men ja, så jag behövde ha lite mer fart in för han backar av lite väl mycket till bommarna. Och ja, alltså, jag vet inte varför han rev det. Han hoppade lite dåligt helt enkelt. Men annars kommer fint på det räcket tycker jag. Och nu så går det bara fortare och fortare och fortare. Så här får jag göra ett litet avbrott för att säga nej, nu behöver vi få tillbaka galoppen lite. Och jag kommer fint här på räcket och han blir lite springig där emellan. Men vi kommer ändå bra på oxen. Och sen så kommer vi på andra bågen här. Och här så blir han också så att han bara springer liksom iväg och tar ett jättesprång. Och då hinner inte jag riktigt svänga. Så då tar vi om det också. MVH krångelanda. Men vissa träningar är väl så här I guess. Och då kom vi jättefint tycker jag. Fick ut bågen superbra och ja, men han var lugn och fin. Och nu kommer vi också på oxrarna här. Och samma sak här. Jag tog till ett språng extra för Sten bara, alltså ta det lugnt. Och ja, men vi avslutade ändå bra på banan tycker jag. Ja, det var nog klokt att lägga till ett språng till där. Ja. Och jag och Bella, ja, hon börjar ju dundra på lite grann där. Fint klonkar i både första och andra bomen på oxen. Lite dundrig, men det är ju kul att hon har god energi i alla fall, får man ju se det som. Och här får jag till väldigt bra flyt. Jag kände när jag kom där på första och det gick så himla fort så kände jag, nu får jag lugna ner det hela lite grann. Men då lugnar jag ner det lite för mycket till den här oxen istället. Så där blir jag också lite backig. Borde ha gått på ett språng mindre egentligen. Och det är ingen katastrof eller sådär. Men om jag hade ändrat på någonting så hade jag gjort det. Nu tycker jag att sista delen av banan blir ännu bättre. Här kommer jag väldigt fint på det räcket och kan flytta på bra på de 6 sprången till den oxen som hon hoppar superfint på. Och sen så kommer vi då till den här linjen igen. Hon är med mig väldigt fint i svängen tycker jag. Får ihop henne bra där utan att tappa galoppen. Och kan bara flytta på där på de 5 sprången. Återigen i höger galopp, men det är inga som helst problem. Och
Jocke avslutar kanonbra här på den här oxer-kombinationen också. Hon kände så himla fin och var med mig så fint hela banan, så jag var supernöjd. Ja, det såg sjukt okomplicerat ut för er. Ja, det kändes det också. Och jag och Fokus valde att bara ta om en del av banan, så jag tog bara den här serien igen som ni ser. Och så ska jag komma på de två snitt igenom bara för att ja, men få några hinder på följd och lite flyt. Och då tänkte jag att nu ska vi hålla ihop galoppen lite mer. Så det kan hända att jag backar pyttelite för mycket. Men efter att ha först varit seg, sen varit svinpigg, så kände jag att jag måste liksom fånga upp det här lite igen. Så nu avslutar vi väldigt fint på den här oxen tycker jag. Väldigt lagom galopp och ja, men ett fint språng. Så det kändes skönt att avsluta så. Men då var vi tillbaka igen efter en kväll på ridskolan med lite träningar. Ja, alltså jag är så sjukt missnöjd idag. Jag blir förbannad bara jag tänker på det. Ja, när hon är inte glad, så här missnöjd. Alltså jag minns inte ens när du var så här missnöjd. Nej, men alltså jag tror lite så här. Fokus är inte sitt mentalt bästa nu. För det har blivit lite hipp som happ med mentalträning under sommaren. Och jag är inte mitt mentalaste starkaste nu heller. Nej. Så blir jag blir så arg på mig själv alltså. Mm. Fan, rid bättre känner jag bara. Ja, men så är det. Och jag tänker att ibland är det bra att få sådana här dåliga pass. För då kan man lite bryta ihop och komma igen. Ja, så förhoppningsvis gör det bättre. Man tänder ju liksom lilla inre brasan när man rider dåligt. Men jag känner också så här. Visst, vi har inte hoppat på skit länge, vi har inte hoppat regelbundet under hela detta året. Men det ska inte behöva sådana här dåliga passen då, känner jag också. Nej, men de kommer ibland då, jag menar du fick väl till bra känsla ibland. Ja, absolut, så jag ska verkligen, jag fungerar lite såhär, jag kan inte bara ja men vi släpper det och går vidare. Utan jag måste såhär bara få bli lite förbannad, lite ledsen. Mm. Och sen så kan jag lägga det bakom mig och gå vidare. Precis. Men jag är i alla fall jättenöjd. Det var, vilket du ska vara. Ja, det var lite natt och dag. Fokus, han var ju inte på sitt kanske allra lättaste humör idag. Nej. Men Bella var superfin och jag tyckte att jag red faktiskt bra i princip hela tiden. Det var bara ett par missar, men det gör man ju alltid på alla träningar i princip. Men hon var så fin. Hon var verkligen med mig idag. Enkel och fin och rida på alla linjer och med de varierande galoppsprången och i serien. Hoppade väldigt bra. Eftersom hon har ju inte varit igång så jättelänge än, så jag upplever det som att hon blir lite mer, vad ska man säga, framtung mot vad hon är när hon har kommit igång mer och hon kan liksom jobba lite mer med rumpan och hoppa kanske lite, alltså vad ska man säga, bättre eller mer uppåt, exakt. Eller vad ska säga. Men hon gör sitt bästa och jag tyckte att hon hoppade väldigt fint idag. Vi rev inte ett enda hinder på hela träningen. Jag styrde inte undan en enda gång på hela träningen heller. Det gjorde jag. Så jag menar, det är ändå ett gott tecken på att vi båda gjorde vårt bästa. Ja, men alltså ni är ändå i god form tycker jag. Ja. Trots att ni har hoppat så lite och inte varit igång länge, så tycker jag att ni gör ett skitbra jobb tillsammans. Ja, jag trodde inte att vi skulle att hon skulle vara igång så här bra, att det skulle kännas så här bra redan. För jag menar, hon har inte varit riden länge alls nu. Nej, så att jag tyckte att ni gjorde ett skitbra jobb. Och jag tar med mig till nästa gång att jag måste hitta den bra galoppen. Det får varken bli too much eller too little. Mm. Och det är ju också det som är det svåra med hoppning. Det är ju det, men väldigt lärorikt också. Ja. Men hörni, tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon och glöm nu inte bort vår kod ELFSTRAND20 som ger 20% rabatt hos Jagga i 2 veckor framåt. Mm. Och vi vill säga tack till Jagga för det här samarbetet för att ridkläderna är verkligen fantastiska. Nu red vi dressyr igår, funkade hur bra som helst och hoppade idag och jag tycker de är så sköna. Som sagt, lagom grip och så skönt material. Alltså jag sa det till mamma, man tänker inte att man har på sig ridbyxor. Det gör man ju med vissa, att man såhär, åh nu klämmer lite i mina. Eller man kan ju tänka så här med vissa ridbyxor att åh nu kan de ner lite. Men med det här, ja, jag skulle säga att de känns bara som ett andra skinn. Ja, exakt, på ett väldigt bra sätt. Mm. Men tack så mycket för att ni tittade. Vi hörs igen, ja, på onsdag. Ja, det blir det onsdag, för då kommer det lite tävlingsvlogg. Just det, ja, men gud, jag är lite veckovinn nu efter den här semestern. Det kanske kommer bli en, vad ska man säga, 2 dagars vlogg. För jag planerar att åka ut och hoppa lite upp en bana med Bella nu när det finns några tävlingar. Och det har kommit fram en upp en bana nu som jag har inte åka till om det finns lediga tider. Exakt, så vi får se lite vad det blir för vlogg. Men tävling blir det i alla fall, så håll tummarna för mig och Fokus. Imorgon blir det om ni tittar på lördag. Ja, precis, ha det bäst hörni. Hejdå! Hejdå!